Då kör vi den här uppgiften som handlar om Newtons tredje lag. Eller ja, den handlar om ett lok som drar en vagn och hela ekipaget accelererar åt vänster i den här bilden. Men för att kunna hantera den situationen så är det väldigt bra att ha koll på Newtons tredje lag. Så låt oss då se om vi kan reda ut uppgiften. I A-uppgiften ska vi tänka på det här, på den här saken ur vagnens perspektiv. Och vagnen, ja, den väger 2 kilo. Och vagnen upplever en acceleration åt vänster. Den sitter ju som fast i tåget. Men om man bara tänker på vagnens perspektiv så känner den att ja, men den accelererar åt vänster. Om någonting ska accelerera åt vänster så säger Newtons andra lag att den resulterande kraften måste vara till vänster. Så på vagnen måste det finnas en kraft. Om vi nu ska kalla den någon slags dragkraft som drar vagnen framåt. Och den kommer ju förstås av loket. Det är loket som drar vagnen framåt. Om loket skulle koppla loss sig från vagnen, ja då skulle vagnen inte längre accelerera. Utan då skulle den, eller ja, den skulle bromsa en stund och sen skulle den stanna. Men den skulle absolut inte fortsätta accelerera framåt. För det krävs en kraft. Så det där är saken ur vagnens perspektiv. Sen då, för loket. En viss reservation för att Albin, min 4-åring, kommer att tycka att jag ritar som en kratta. Så ska vi nu försöka tänka vad som gäller för loket. Ja, loket accelererar också till vänster. Allting som sitter fast på det här tåget, varenda liten plutt accelererar åt vänster. Alltså måste den resulterande kraften här vara riktad framåt. Framåt till vänster alltså. Accelerationen gör att Fs måste vara riktad åt höger. Okej. Så sammantaget kommer resultanten att vara åt höger. Men för det här loket så finns det inte bara en enda kraft åt höger utan det finns även en kraft från vagnen. Det finns definitivt en dragkraft här också. Men samtidigt så känner loket av att det är en vagn där bakom som man måste dra i. Låt oss kalla den F-vagn eller någonting sånt. Det kan ni ju prova själva och se om ni går själva så kommer ni att känna att det känns på ett sätt om ni helt plötsligt får någon som drar eller som ni ska dra framåt så kommer det att kännas tyngre därför att ni har helt plötsligt en kraft som bromsar er bakåt och det är det loket upplever. Men sammantaget så gäller att den resulterande kraften alltså ska vara riktad åt vänster, alltså måste den här lokkraften, eller vad man ska kalla den, bara större än vagnkraften. Hur stora ska de vara? Ja, enligt Newtons andra lag så ska den resulterande kraften vara sådan att loket accelererar med 3 meter per sekund kvadrat. Så då använder vi Newton 2. Som säger att den resulterande kraften är massan gånger accelerationen. Och vi vet vad massan är. Massan på loket är 5 kilo. Accelerationen är 3 meter per sekund kvadrat. Alltså kommer den resulterande kraften att vara 15 newton. Men det betyder alltså inte att lokkraften är 15 newton. Utan lokkraften kommer att vara större än 15 newton. Därför att när vi drar bort vagnkraften då ska svaret bli 15 newton. Så då kan man ju fråga sig hur stor är då lokkraften och hur stor är vagnkraften? Det är nu som Newtons tredje lag kommer in. För vagnkraften, F-vagn och kraften som drar vagnen framåt.
den som jag kallade F-drag, är lika stora. Med andra ord, den här situationen som vi har uppe nu säger att den här kraften som vagnen dras fram med, ja, det är samma kraft som loket dras bak med. Eller rättare sagt, det är motkraften till den. Det är här Newtons tredje lag kommer in i bilden. När någon dras framåt, ja, då dras en annan bakåt. När någon slår in med handen i tavlan, ja, då får handen ont. Det är helt enkelt samma princip här. Och vi kan ju med hjälp av vagnbilden kan F-drag bestämmas. Därför att där gäller att den resulterande kraften enligt Newtons andra lag är massan gånger accelerationen. Den resulterande kraften i det fallet, ja, det fanns ju bara en enda kraft. Den var dragkraften, massan enligt den bilden, det var massan av vagnen som var 2 kilo. Och accelerationen, ja, för hela loket är det 3, eller hela tåget så är det 3,0 meter per sekund kvadrat. Så här står i praktiken att den resulterande kraften, det vill säga F-drag, alltså är lika med 2 gånger 3, det vill säga 6 newton. Och den här var ju lika stor som den som var på loket. Så det vi använder här är Newtons tredje lag, som säger att F-drag och F-vagn, nej, vad kallar jag dem? Jo, F-vagn är varandras motkrafter. Det vill säga lika stora. Men motriktade. Och av det kan vi då dra slutsatsen att F-vagn är lika stor som F-drag. I alla fall längden av F-vagn. 6 newton. Så nu kan vi då komma fram till att F-lok, ja, den var den här resulterande kraften, 15 plus de här. F-vagn. Det vill säga 15 plus 6 lika med 21 newton. Och den här uppgiften kan kännas ganska svår när man ser det så här. Så att jag tar en liten snabb sammanfattning av läget. Nu blir Albin ännu mer förbryllad över hur farsgubben ritar tåg. För loket gäller att det finns en kraft framåt och en bromsande kraft som kommer av vagnen. Det är den kraften vi har hela tiden har kallat för F-vagn. Loket väger 5 kilo och accelererar med 3 meter per sekund kvadrat. För vagnen, ja, då finns en kraft framåt. Massan är 2 kilo och det här accelererar också med 3 meter per sekund kvadrat. Såklart, annars skulle vagnen inte hänga med tåget. Skulle vagnen antingen halka efter eller köra in i tåget. Här ser vi då att de här krafterna F-vagn och F-drag är varandras motkrafter. Alltså är de precis lika stora men motriktade. Och vi ser att de är motriktade. Den ena drar vagnen framåt, den andra vill bromsa loket. Eftersom de är varandras motkrafter så är de också lika långa. Och med hjälp av vagnen och Newtons andra lag så kan vi bestämma F-drag till 6 newton.
Då måste F-vagn också vara 6 newton. Med hjälp av Newtons andra lag kan vi då bestämma att den resulterande kraften ska vara 15 på loket. Alltså måste skillnaden mellan framkraften och bakkraften vara 15 newton. Alltså måste framkraften vara de där 6 newtonen plus 15, det vill säga 21 newton. Det är sammanfattningen av uppgiften som ändå är ganska svår. För det är många steg, mycket förståelse. Men det viktiga här var just hur Newtons tredje lag kommer in i bilden. Det som skulle kunna vara C-uppgiften. Och det har jag försökt svara på här då.